Jaha, då ska vi laga mat över öppen eld. Och vi på naturskolan, vi gillar ju att vara ute och vi gillar verkligen det här med att laga mat ute. Det är precis som att maten blir lite godare om man har gjort den själv över öppen eld. Och det vi ska göra nu då, det är lite olika uppgifter som ni får fördela i gruppen. Så ja, några börjar med en sak och några börjar med en sak. Och sen så så småningom då så ska vi börja med själva matlagningen. Och det första man ska göra, det är att förbereda själva eldstaden. Och då har ni fått i er grupp en sån här hopfällbar spade som man skruvar så här. Så fastnar den. Och blir som en riktig fältspade. Med hjälp av den så ska man ta bort det översta lagret på marken. Om det är mossa eller gräs eller pinnar och barr och sånt. Så att man kommer ner till jorden. Och det ska vara ungefär så här stor yta. Så att man kan lägga på en sån här eldplåt. Och att den ligger bara på jord, inte på gräs eller mossa eller någonting annat. Och det är ju för att elden inte ska sprida sig. Utan att, för den här kan ju bli väldigt het när man eldar på den. Och är det gräs eller mossa, då kan man göra så att man lägger det bredvid här. Och sen när man är klar och har släckt elden, då kan man lägga tillbaks gräset och mossan på samma plats. Så syns det inte att man har varit här. Så när man har lagt plåten på här, då gäller det att samla stenar och lägga runt plåten. Och det är ungefär så här stora stenar kan vara lagom. Så man lägger så här och runt hela vägen så att elden inte kan sprida sig åt sidorna. Sen så ska man också hämta vatten i en hink. Om det är så att man kan hitta vatten i någon bäck eller någonting, då kan man ta där. Annars så har vi en dunk med vatten som man kan ta också. Ungefär halva hinken ska man ha med vatten och den ska stå bredvid elden hela tiden. Ifall elden skulle sprida sig så kan man snabbt släcka. Sen ska några förbereda veden. Och då har ni fått sån här meterved. Och då hjälps man åt, gärna tre stycken. Man försöker hitta någon sten som man kan lägga den här biten på så. Och så, du kan sätta dig på den där. Och du kan komma och hjälpa mig. Ja. Då är det så här att man hjälps åt med två sågar. Och du tar din högra hand där och vänstra handen där. Och så håller jag här och sen så sågar vi så här. Väldigt lätt. Behöver inte trycka någonting. Så. Man ska dela den här biten i ungefär 4-5 delar. Sen ska man hugga upp de här bitarna. Och då är det så att vi kommer att ha en speciell huggstation där borta. Där hela tiden kommer att vara en vuxen som kollar. Och det, vi har två regler för huggning på naturskolan. Och den ena regeln, det är att man står på knä när man hugger. Så här. För om man missar, då kommer yxan där istället för där. Det är en klar fördel. Den andra regeln är att när man hugger så ska
Man har båda händerna på yxan. Får aldrig hugga så här. Och hålla, försöka hålla den här med ena handen samtidigt som man hugger. Så. Hugger man, då kan det aldrig hända något farligt. Så man hugger upp veden. Ungefär såna här bitar. Och man kan även hugga smalare bitar som man har och tänder elden med. Okej, okay, ja, sen är det här med själva stekningen. Och då har vi en morrika i det här svarta fodralet. Och när man använder morrikan, då ska man tänka på att ha handskarna på sig. För morrikan är svart av sot. Och sen när man har den på elden så blir den ju väldigt varm. Och då måste man ha handskar så man inte bränner sig. Så man tar fram morrikan. Och på den finns det tre muttrar som man ska skruva i tre ben i. Och de här benen, det är lätt att de försvinner. Så därför så har vi alltid dem i den här burken. Så att man ska kunna se att man har tre ben hela tiden. Så, tre ben på morrikan. Sen så ska man också förbereda maten, ingredienserna. Och man måste skära upp så att det blir små bitar utav maten. Och då har ni fått skärbrädor och köksknivar. Och sen så skär man upp i ungefär så här stora bitar som man sen kan voka på morrikan. Så har ni också en stekspade som man använder när man vokar. Då är det ju så här att nu har ju ni kommit så pass långt så att det är dags att börja göra upp elden och laga maten. Så att det tänkte jag visa lite grann nu hur man gör det på ett lämpligt sätt. Om vi tänker oss nu att framför här så har jag gjort i ordning den här eldstaden som ni har gjort med stenarna runt och alltihopa. Så ska vi ju bygga en liten byggnad eller vad vi ska kalla det utav träpinnarna vi har huggit upp. Och jag har ju lagt upp det här så att jag visar helt enkelt. Då är det ju så att ju smalare pinnar man har, ju snabbare tar det ju eld. Så man ska ju i botten ha lite kraftigare saker och sen tunnare uppåt. Så om man tänker sig att man bygger dem, och jag brukar säga att tänk som kapla ungefär. Så bygger man en sorts eld som kallas pagodeld. Och man kanske gör en tre lager eller någonting sånt där. Så, kan nog räcka till att börja med. Sen har man lite ved på sidan som man kan fylla på med så småningom. Då vill vi ju att elden ska ta sig där i mitten. Och då har vi ju några saker till hjälp. Vi har någonting som jag har plockat ifrån björken. Barken av björk som heter näver. Så det är ju någonting som brinner väldigt, väldigt bra. Sen har jag också varit under några granar. Och plockat såna här torra grenar som sitter som är döda längst under gran. Så ju större gran ju bättre brukar det nästan vara. Och det kallas ju för knaster. Så tanken är nu att vi ska försöka få det där nävret att brinna. Sen ska knastret ta eld. Och sen har vi också späntat upp tunna, tunna bitar som vi brukar kalla för tändved. Så att vi får prova helt enkelt. Och då ska man ju tänka sig att vi ska ju börja brinna underifrån och sen ta sig uppåt. Så det betyder att det är ganska smart att ha lite näver i botten. Kanske ungefär så här. Jag river av lite. Ju tunnare nävret är, ju bättre är det också. Jag brukar försöka riva sönder. Så. Och sen har vi knaster. Det knastrar när man gör så här med den. Lägger vi det på. Och sen tar vi tändved. Då kan man ju lägga det lite över. Eller stoppa ner dem så här. Så det här kanske kan vara en lämplig början. Sen har vi ju mer eld om vi behöver. Ska vi försöka tända det där också? Nära.
försöker vi få lite knaster att komma över. När elden brinner där, då ska ni ju ta eran morika och ställa på den över elden, och man behöver ju inte som när man grillar nu hålla på med och vänta till någon glöd, utan vi ska ha det att brinna med ganska lugn fart och ställa på morikan. Och sen på med alla ingredienser och olja först och sen allting vi ska steka. Sen när det är klart, då ska man ju försöka ställa morikan på sidan av elden innan man börjar äta, så den inte står kvar, för då kan det börja, då blir det för varmt och maten börjar brännas vid. Det vill vi inte, utan när maten är klar tar man av morikan. Och då är det ju jättebra att man använder de tjocka handskarna. Och man kan också, om man vill, använda såna här och hålla i under morikan och flytta den. Då är det ju dags att äta, men innan dess så ska ni använda den här plåtburken som ni har fått. Kan jag få den där? Den här ska vi ju ha vatten i. Nästan full så här. För här vill vi göra diskvatten. Så den här ska vi alltså, när det brinner för fullt, ställa mitt i elden och låta den stå där medan vi käkar, kan ni göra. Och vi låter elden brinna hela tiden. Och sen när vi känner att det här börjar bli riktigt varmt, kanske till och med kokar, då tar vi handskarna igen och ställer det åt sidan. Så då vet vi att då har vi varmvatten till diskning, vi har maten på morikan och det är bara att sitta och njuta. Sen kommer det stora, och det är ju efteråt. Då är man mätt och belåten och då känner man sig att nu skulle vara kul om någon kom och diska åt oss. Men det gör de inte, utan det måste vi fixa själva. Och då har vi gjort så här att vi har gjort på eran checklista som ni har. Så på baksidan så står det efter matlagningen. Och där finns det fyra olika delar som man ska göra. Så ni kommer att få, några kommer att få A, några kommer att få B, C och D. Så man vet vad man ska göra. Så varje person kommer att få en uppgift i gruppen, och sen den femte personen i gruppen som vi har nu då, den får vara med och hjälpa till lite där det behövs. Och då är det ju så här att när vi ska diska morikan, när man känner att nu har vi ätit klart, då ska man göra det på ett speciellt sätt. Elden ska brinna fortfarande. Om den har mat kvar i morikan, då måste man skrapa bort den ner i våran soptunna och sen ställer man tillbaks morikan på elden. Och där häller man på lite vatten ifrån hinken, det kalla vattnet, och låter det bli varmt. Sen tar man sin skrapare, skrapar loss det, så man har, om det är något som har brunnit fast, häller av vattnet och torkar ur den. Det är uppgiften för en person som har ansvaret för det då. Och torkar ur den gör man med tidningspapper, för det är liksom lite river bättre än ett hushållspapper. Och sen morikan tillbaks i fodralet, och benen ska man ställa så småningom i den där burken igen. Sen är det ju diskning av det man har använt. Bunkar, skärbrädor, knivar och sådana saker. Och då har ni ju varmvattnet. Och sen har ni era grejer eller eran diskbalja. Så där ska ni hälla i vattnet, det varma, diskmedel och diska allting. Och när man är klar med det så kanske man sköljer av det lite ordentligt och torkar med något hushållspapper på de sakerna. Och det där är då för nummer två. Den som får B. Den som får C då, den ska jobba med elden. Den ska alltså försöka återställa allting som det har varit där. Och då gäller det ju att man försöker få släcka elden ordentligt först och främst. Och då låter ni elden brinna ut medan när ni håller på att diska där. Då får elden, lägger inte på någon mer ved. Vi låter elden brinna ut. Och sen när man är klar med det, att den har brunnit ut i princip, då häller man av det där med handskarna på och häller vatten där man inte har någon plåt där. För plåten vill vi inte ha under, för då kommer det värmen att ligga kvar där under, utan vi tar bort plåten och sen släcker vi jätte ordentligt.
Och sen ska man ju om det man har skrapat bort. Det ska helst inte synas att man har varit där. Så att mossa och såna här grejer som man har skrapat bort eller tagit bort med spaden, det lägger man tillbaka. Så att i princip ska det inte synas att man har varit där. Stenarna sprider man runt omkring. Så att det är ju det där som allemansrätten har. Inte störa, inte förstöra. Det ska se ut som man ska inte, det ska se ut som inte har varit där i princip. Och sen, så det är nummer, det är C som får göra de där sakerna. Och sen den sista D, den har liksom ansvaret för att allting ser bra ut på platsen. Se till att bena står i burken när det är diskat och klart. Se till att morrikan är inne. Allt skräp är bortplockat. Och samlar ihop all utrustning man har haft i en hög så vi kan kolla att alla saker finns kvar där som man har haft. Så att det där är de fyra delarna och som jag sa då, så står ju de på eran checklista. Så att det är dags att kolla det där. När man inte kommer ihåg exakt vad man ska göra, då kollar man på listan. För det där är mycket. Okej? Okay? Frågor? Lycka till med maten. Jag kommer provsmaka på alla får vi se vem som är godast. Den är inte på här. Okej, min hit. Nej, den är inte på här.